Sí, ya. Fem, fyra, tre, två, ett. Höger 4 plus över krön 40. Vänster 4 minus till höger 2 plus, sten inne. Till vänster 3 plus 80. Vänster 5 minus, nyper något över krön 100. Vänster 5 över lyft 80. Höger 4 50. Höger 4 minus till pass, vänster 3. Har du bränslepumpen någonstans? Var är den? Jag vet inte. Nu är den av och nu är den på. Ja. Nej, vad alltså? Han får vrida av här. Men, åh!